2023 började med ett starkt kvartal. Vi hade en försäljning på 29,7 miljoner kronor. Försäljningen bestod till huvudsak av flödesplattor, men vi hade också en väsentlig del utvecklingsprojekt som består av verktyg och tjänster inom ramen för application engineering. Rörelseresultatet minskade till minus 29,9 miljoner kronor. Det var förväntat. Det här är planerade investeringar som handlar om fas 2, vilket i sin tur ämnar att bygga ut fabriken och etablera en framtidsrepresentativ smart tillverkning med en lägre kostnad. Det här ska också bidra till att bolagets finansiella utveckling förbättras på lite sikt. Intresset för Cell Impacts teknik och produkter är tilltagande. Vi kan verkligen se att det finns ett starkt momentum nu efter covid och att industrin börjar få upp farten. Det vi hör som en feedback från våra besökare är att man är väldigt imponerad över vad vi kallar för fas 1. Det var ju den produktionen vi startade upp 2021 och rampar upp nu. Här har vi ackumulerat mycket erfarenhet, kunskap. Och sedan så har vi fas 2 som ju är en plan för framtiden där vi både har kapacitet och ny teknik på gång. Och detta bygger förtroende bland de prospekten som vi tar emot i Karlskoga och triggar i sin tur då att vi tar nästa steg och startar upp nya projekt. Under kvartal 1 så tog vi emot representanter för 10 prospekt som kom och tittade på Cell Impacts nuvarande produktion i det vi kallar för fas 1 och naturligtvis också det som handlar om fas 2, den nya fabriksytan, de nya processerna som vi för in där som ska vara framtidsrepresentativa. Och vi kan konstatera att de prospekten som vi tar emot i Karlskoga är väldigt imponerade av det vi kan visa upp och erbjuda. Om man ser till den här tillströmningen av besökare till Cell Impact under kvartalet plus det faktum att vi har en bra pipeline med intressanta projekt så tror jag att det här kommer att leda till att inom ramen för 2023 så har vi konverterat en del av dessa till nya kunder för Cell Impact som lägger grunden till den fortsatta tillväxtresan. En sak i det här sammanhanget som är intressant tycker jag det är det att bland de projekten som vi har nu så har vi ett antal prospekt för elektrolysörflödesplattor. Och det är min förhoppning om att vi detta år ska kunna föra in en ny kund inom elektrolysörområdet. Cell Impact har 4-5 tongivande kunder. Bland dem så ser vi till exempel Plug Power, världens största tillverkare av bränsleceller utanför fordonsindustrin. Och vi har en bra pipeline med projekt som gör att vi är förhoppningsfulla om att tillföra nya kunder under 2023. Det är tre faktorer som gör att vi kan möta den efterfrågan som finns och den som kommer. Dels så har vi ju en, vad vi kallar då fas 1-verksamhet. Det är ju en fabrik som är uppe och kör och producerar och levererar idag. Och där har vi skaffat oss mycket kunskap. Det här bygger förtroende hos våra prospekt och kunder. Sedan så har vi fas 2. Det är en ny produktionsyta med nya processer, högautomatiserat, låg kostnad. Återigen, det bygger förtroende hos våra kunder och prospekt. Nummer tre ska jag säga är Cell Impact Forming. Denna unika teknik som har en låg capex, kostar lite att driva jämförelsevis. Den är grön och skalbar. Den adderar en väsentlig konkurrenskraft för Cell Impact för att där kan vi addera kapacitet väldigt snabbt. Vi ser det till exempel i Japan där vi installerar en produktionslina. Det tar 2 veckor jättesnabbt i den här industrin. Och det är det som kommer att göra och gör Cell Impact väldigt konkurrenskraftigt.